Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om det svenska CBD-märket Mental. Och om ni följer mig på Instagram, då vet ni gott och väl att jag älskar Mentals produkter. Och någonting som gör det här samarbetet extra roligt med Mental är att det är första gången vi gör ett reklamsamarbete tillsammans. Och jag har använt de här produkterna sedan deras första lansering. Och det är för bland annat den första lanseringen har ni säkert sett någonstans. Men det är Glow Serumet, det är Dream Masken och det är givetvis Calm Balmet. Och de här tre produkterna har jag alltså, jag tror att jag är inne på tredje eller fjärde i varje kategori, alltså varje produkt av de här sedan lanseringen. Det är ungefär 2 år sedan tror jag. Och det ska bli så kul att få jobba tillsammans med Mental. Speciellt när man har liksom älskat hudvårdsmärket så himla mycket. Jag har givetvis ett gott erbjudande åt er. Och det är bara att köra, det står här i bild. Alla detaljer står under i beskrivningen. Och jag kommer givetvis länka alla produkter här nedanför. Om det är så att ni är specifikt sugna på någonting. Men gott erbjudande, och det bjuder ju Mental på när vi ska recensera allt idag. Alla tankar i den här videon är precis som vanligt mina egna. Mental har inte bett mig säga någonting, ingenting. Men de har däremot bett mig att vi ska köra en full rundown på hela deras sortiment. Och jag tänkte att börja med deras allra nyaste. Och det är nämligen så att de har nu då hoppat över lite på kroppsprodukter. Och det tycker jag är så roligt. Och de släpper också 2 stycken till kroppsprodukter. De kan ha släppts när den här videon går live, eller oavsett så finns det som pre-order. Men jag pratar om dem alldeles strax. Det här är alltså The Whip, som är kräm, krämen till kroppen helt enkelt. Och det här är The Hot X. Alltså namnen är ju helt fantastiska. Och det är alltså exfolieringen till kroppen. Och jag har ju testat de här ganska mycket. För det första så fick jag dem hemskickade inför samarbetet, att de ville skicka det till mig innan de lanserades. Men sen är det också någon vecka sedan de lanserades. Jag hoppas att de finns i lager fortfarande när ni ser den här videon. För de är helt fantastiska. Alla Mentals produkter har en ganska tydlig doft. Jag skulle säga att den är, jag vet inte exakt vad deras doftnoter är nu faktiskt. Men jag skulle säga att det är ganska tydligt av citrus. Och de är väldigt fräscha, men de doftar ganska mycket. Och de här kroppsprodukterna doftar fantastiskt. Alla produkterna har ju också givetvis CBD i sig. Och det är väldigt mycket vårdande, barriärstärkande, lugnande produkter i de här. Och de här kroppsprodukterna då, så jag kan inte sluta lukta på dem för det första. Svin, god skrubb, skrubba bort allt typ av brun utan sol, lämnar din hud riktigt god och lystrig och mjukgjord och exfolierad. Och jag älskar namnet, den här, fantastisk, alltså helt fantastisk. Och jag vet inte riktigt vad ni vill veta om en kroppsskrubb till kroppen, men den är lite värmande typ, så jag vet inte exakt hur de säger själva att man ska använda den, men så som jag har använt den är att innan jag går in i duschen så lägger jag på den, skrubbar mig, sen tar jag lite vatten och typ emulerar den för att liksom ge den lite traction, och sen sköljer jag av den och tvättar kroppen och så som vanligt. Och så har den funkat exklusivt, jättebra exklusivt, så har den funkat utmärkt verkligen. Och det står ju faktiskt att det är en pre-shower. Det kan vara så att jag läst också att det är så de vill att man ska använda dem. Men det är så jag har använt den, och jag tycker att den är svintrevlig. The Whip är precis som den låter. Den är väldigt whippad, så att den är, konsistensen är alltså som ni ser väldigt väldigt tjock. Alltså det är liksom inget liksom, det är inget flytande. Men den är väldigt speciell i konsistensen, för att den blir nästan som en, jag vet inte, gel på kroppen eller vad man ska säga. Och den sjunker in jättesnabbt, och jag förväntade mig inte att den skulle vara både rik, alltså det luktar så gott, både så här rik och sjunka in så här snabbt. Men jag tycker att det är en jättetrevlig, väldigt dryg kroppsprodukt måste jag säga. Man behöver väldigt väldigt lite, och doftar helt fantastiskt, väldigt väldigt återfuktande och väldigt väldigt mjukgörande. Jag är så taggad på kroppsoljan med skimmer i. Alltså den kommer vara dröm. Jag såg att det var några som hade, ja det var väl Stina som är en av grundarna. Jag såg henne använda den på sin Instagram här i dagarna. Alltså my god. Så jag lyckades inte få upp den för att jag inte tittade. Men så de här 2 kroppsprodukterna är fantastiska. Jag är jättetaggad på att de då kommer att släppa en, det här är en gua sha, jag vet inte om man säger så, men det är en sån masseringsverktyg till ansiktet för att få bort vätska och pluffighet i ansiktet. Det har de också släppt en till kroppen. Och det är jag astaggad på. Men de har inte kommit än som sagt när jag spelar in den här videon. Så de 2 kroppsprodukterna jag har att snacka om är de här, och de är fantastiska. Jag tänker att jag börjar från start som en rutin är. Mental har mer eller mindre en full rutin.
Det som jag verkligen saknar är ju ett cleansing balm, och det hoppas jag verkligen att Mantel gör någonting. Men de har en rengöring. Så första steget i ansiktet är såklart att rengöra ansiktet. Och det här är The Magic Milk. Det är en, jag tycker att det är en ganska fet rengöring. Den tar bort smink. Jag gillar ändå dubbelrengöra och använder den som en dubbelrengöring. Men det har varit i perioden när jag har hårdtestat den här till exempel nu extra mycket inför testet och så. Eller när jag har den med mig när jag reser, vilket jag gör väldigt ofta. Så funkar den jättebra att bara tvätta ansiktet två gånger. Jag som har mycket smink, ni vet, att få bort allting och så. Löser upp solskydd och sånt jättefint. Jag tycker att den är jättetrevlig, den är väldigt, den skyddar huden väldigt mycket. Den återfuktar, eller snarare den torkar ut väldigt lite snarare på huden när man rengör ansiktet. Och jag tycker att den gör ett jättebra jobb. Jag tycker också att den är väldigt så här lugnande, som jag har haft en dag, du vet, när man är lite irriterad i huden och så. Jag kan ju bli sån som är lite semikänslig. Jag tycker att den är väldigt, väldigt lugnande och härlig. Men den har lite av en fetare konsistens, kan vara bra att veta. Jag tycker jättemycket om den, supertrevlig. I samma typ kategori, eller om man ska säga, så någonting man lägger på för att skölja av, så har de också exfolieringen. Min sån här råkade jag reste nyligen till Stockholm och jag var tvungen att flyga, och då exploderade min sån här. Så det här är min nya tub, så det har jag öppnat idag. Jag har använt den idag, och det här är alltså deras VX. Och det här är en trippel exfoliering. Den har alltså både AHA och PHA, alltså syror. Den har också enzymer, och de enzymerna är från pomegranate. Är det granatäpple på svenska? Ja. Och sedan har den mikroexfoliering, alltså en fysikalisk, alltså en struktur i. Jag vill också säga det, jag pratade om det på liven, för att jag brukar alltid få frågor när jag pratar om den här produkten. Jag brukar säga att jag inte gillar, ni vet, när det är textur i en skrubb, för det kan skada huden lite. Jag brukar prata om microtears, så att det blir så små hål i huden. Det är exfolieringar som, vad ska man säga, det är exfolieringar som har typ skal eller nötter, eller alltså förstår du, någonting som inte är tänkt att vara en exfoliering, förstår ni vad jag menar? Medan den här är liksom gjord, de här, vad ska man säga, det är väl någon växt, eller det är växtbaserat såklart, men jag kan inte säga exakt vad det är för någonting nu som är själva, men det är någonting som inte skadar huden eller så. Jag kan dock säga att om du är känslig och inte vill ha en så rivig exfoliering, eller hellre exfolierar ofta istället för intensivt, då tycker jag att ni kan lägga den här på huden och sen låter ni den sitta bara en minut eller två medan jag vänder, borsta tänderna eller borsta håret, fläta håret, whatever, på kvällen. Och sen sköljer ni av den utan att liksom exfoliera. Det går liksom att skölja av den utan att liksom rulla den på huden. Eftersom den har både enzymer och syror, så kommer den göra det ändå. Och det är liksom verkligen en super, det, vad ska man säga då? Det är en super effektiv. Den både exfolierar på djupet och på ytan av huden. Supertrevlig. Och som sagt, alla de här produkterna här uppe är så himla gott, verkligen. Sedan, ja du, vi kör väl lilla misten, eller? Vi har The Must Mist. Och den här har jag också öppnat en ny relativt nyligen. För det första, ser ni hur fin mist det är. Det här är alltså en mist och toner i ett. Den här skulle jag säga att jag har haft lite problem med att den här, jag tycker att den luktar lite för mycket nästan. Det är det här med essential oils, en del människor är känsliga för det, en del är inte. Och jag tror att det är väldigt viktigt att tänka på att essential oils kan irritera hudar. Och jag tyckte ett tag att den här gjorde det nästan, alltså att det blev lite för mycket doft. Men nej, jag tror typ att jag var mer rädd för doften än vad jag var för produkten, om ni förstår. Den är en super återfuktande och härlig toner, perfekt att bara spritsa på ansiktet över smink för att fräscha till, eller som ett toner, alltså när du har tvättat exfolierat ansiktet. Man kan också, om man vill, köra på en pomelspad så här alltså, och köra bomullspadden över ansiktet. Funkar utmärkt faktiskt. Så de har alltså egentligen hela rengöringsrutinen, eller typ det steget som inte är, vad ska man säga, krämer och sånt liksom. Exfoliering, toner, rengöring. Oh, jag glömde för övrigt prata om handkrämen när vi pratade om kroppsprodukter. Jag glömde det för att de släppte den här först. Svintrevlig handkräm som är fullspäckad med ceramider. Jag har använt den här på hela armar och allting. Den här är ordentligt, ordentligt fet, men den sjunker också in jättefint. Älskar den här. Den här har jag använt hela vintern. Och nu under flytten, vet, när jag har varit så jäkla torr av alla kartonger och sånt. Älskar handkrämen.
svinbra, verkligen. Och den sjunker som sagt också in ganska fort. Det tar lite, lite tid. Och det är någonting bra så att den verkligen hinner sjunka in på djupet liksom. Men toner, kroppsprodukter, let's continue. Låt oss köra de två olika serumen. Mantle har hittills två olika serum. Glow serumet har vi pratat om tidigare. En Cinnabis, det är det första de någonsin släppte. Och min... Åh, gud, det är så svårt att säga favoritprodukter från ett märke som Mantle som man tycker så otroligt mycket om. Men det här är ett oljebaserat serum, givetvis med massor av CBD. Och den har också ingredienser som vitamin E och jag vet inte vad man säger det, alla säger olika. Bakuchiol, jag vet inte, men ni förstår. Bisabolol har den i sig, alltså den är återfuktande, härlig, lystergivande. 7 av 10 gånger när ni frågar mig på Instagram, vad har du på huden? Då är det glow serumet. Och glow serumet är, det är en olja, även om den heter serum. Men oljan passar alla, ni behöver inte vara rädda om ni är aknebenägna. Ni behöver inte vara rädda om ni är liksom yttorra, torra, normala. Alltså det spelar ingen roll, det här passar alla. Det finns ingenting som kloggar igen huden typ för akne eller som ger någon sån problematik. Den luktar helt fantastisk. Den går att droppa som i serumsteget för att låsa in krämer i slutet. Jag brukar blanda in den i foundation. Alltså jag har använt den i perioder, du vet. Alltså den här är så jävla bra. Mina eksem älskar den här. Jag brukar, när mina eksem är som allra värst, då har jag liksom kört, du vet, bara droppat lite och bara, det har lugnat och det har återfuktat och den här är helt fantastisk. Så jag kan ärligt talat säga, det kommer inte gå en dag i mitt liv tror jag, där jag inte har den här i vardagsskåpet. Det här är en av de produkterna de här senaste åren då sedan Mantle släpptes, som jag är så här, jag beställer den innan den är slut. Jag bara, jag kan inte utan den här. So I really love that. Och sen är det The Wow Serum. Det är ett vitamin C-serum, givetvis också med CBD som allt annat. Och den har också hyaluronic acid. Jag skulle säga att det här är ett supertrevligt, lystgivande vitamin C-serum. Vitamin C-produkt, eller vitamin C snarare, är inte min huds favoritprodukt. Och det... Alltså jag tycker om den här. Jag tycker det är ett jättetrevligt återfuktande serum. Men min hud älskar inte vitamin C, så det blir inte en favorit på samma sätt som glow-serumet blir en favorit. Och jag tycker också att jag som är så himla himla torr skulle säga, och jag vet faktiskt inte riktigt hur Mantle marknadsför det, men jag skulle säga att den här typen av produkt är bäst för folk som har glåmig hud. Alltså typ att man har, den är lite grå och tråkig och trist liksom. Och aknebenägen, oljigare hudtyper och så. Medan glowserumet är liksom för alla. Men extra bra givetvis om man är torrare eller behöver mjukgöra huden väldigt, väldigt mycket. Så väldigt mycket personlig preferens. Och det som jag tycker om ingredienser är givetvis inte så som ni behöver tänka om ingredienser. Men om jag hade valt det här så är matchen lätt. Med det sagt så har jag tyckt om The Wow Serum mycket, mycket, mycket mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Jag trodde att det här direkt skulle bli ett nope för att det är så starkt med vitamin C. Och det är det verkligen inte. Den är lite tinted, men den försvinner direkt på huden på alla hudtoner. Den har en fin lyster i sig liksom. Den luktar lite annorlunda än resten av produkterna, men jättegott. Alltså, really nice. Sen så är det ju så, de har ju haft The Calm Balm, det är ju det första. Och det här är till skillnad mot vad många tror, inte bara en läppprodukt, utan är ju verkligen en multifunktionell produkt. Det går bra på nagelband, torrfläckar, mina eksem älskar den här. Jag har använt den som ögonkräm när mina eksem har varit som allra, allra värsta. Så alltså, den är verkligen en multiprodukt. Men jag tror att det är flest som älskar den här som en läppprodukt. Och det gör jag också. Jag tycker att den är skittrevlig. Nu ser den här tyvärr lite crusty ut hörni. Men då, det är bara för att ni ska se hur mycket jag älskar den. Det här är alltså The Calm Balm. Alltså 10 out of 10 would not live without. Alltså verkligen inte. Den här är utom ordentligt bra. Fantastiskt. Och den här då. Fantastiska lilla burken är ju inte alltid jättesmidig att ha med sig. Den är gjord av glas, den är jättelyxig, den är jättefin. Väldigt, väldigt liksom härlig. Den här cheesmör, den är fantastisk. Men den är inte alltid så smidig att ha med. Så de har helt enkelt släppt en The Calm Balm i tub. Alla produkter hittills, om jag inte missminner mig. Jag lovar att jag ska fälla in här om det inte stämmer. Men det här är... Jag var tvungen att dubbelkolla på de här, men det stämmer. Det här är den enda produkten ifrån Mantle som inte är vegansk. Hela märket är annars veganskt. Och anledningen då är för att de har gjort kambomet lite tjockare i den här liksom
Tubanissi, den här ser inte heller så fräsch ut. Gud vad bra. Det här är alltså ett läppbalsam eller multifunktionella med lite bivax i sig, som gör att den är lite lättare att hantera och lite lättare att ha med och lättare på att smita på under dagen. Alltså jag måste säga, och jag trodde inte att det var möjligt, men jag tror kanske att jag gillar Combo med Tub ännu mer. Alltså den är fruktansvärt härlig. Nu då, som sagt, som jag berättade innan, som att jag flög nyligen, då var jag så rädd eftersom den här exploderat. Och det är ju med trycket att göra, så det är inte mentalt problem eller fel, att den här skulle ha gått sönder. Men den klarade sig, och jag älskar i alla fall kanbamet. Jag tycker att det är en fantastiskt bra liten multiprodukt. Sen har de ögonkrämen. Den är ni bekant med på YouTube. Jag pratade om den bland annat i mina årsfavoriter för 2021. Är vi på 22 nu? Ja. Så 2021 pratade jag om hudvårdsprodukter. Jag sa, pratar väldigt mycket i den videon. Jag kan länka den här under videon om ni vill titta. Att jag har så mycket favoriter från Mantel, men en sak som verkligen har stuckit ut och som jag älskar är ju The Ice Cream. Och ni hör ju vad den heter, The Ice Cream som ice cream. Och jag tycker det är så roligt. Det här är min punkt favorit återfuktande öga ever. Alltså den här är dröm under makeup. Gud, mina händer kommer vara så mjuka efter det här. Dröm under makeup. Alltså helt fantastisk kvällstid. Mina eksem, det här är en utav få väldigt återfuktande och ganska feta ögonkrämer som mina ögon inte ballar ur av. Och jag älskar den här så mycket. Alltså jag kan inte beskriva det nog. Alltså jag, det är en del produkter som är så här: okej, okay, jag tycker verkligen mycket om dem, de är bra, men det här är liksom I will love you until the day I die. Verkligen. Och den är så himla trevlig. Jag brukar kombinera den här men någonting som inte finns i mitt sortiment, och det är inte för att man behöver det. Men jag brukar alltså ha en retinolprodukt eller så, alltså som verkligen jobbar med typ så här, ja, med andra saker som jag vill korrigera. Men det slutar ändå alltid med att jag använder den här själv tillsammans med andra produkter. Alltså jag älskar den här så mycket. I love you. Och vill ni höra mer om vad jag tyckte om dem, så som sagt, kika på 2021 hudvårdsfavoriterna, för att den här är fenomenal. Och alla som har problem med att concealer inte lägger sig fint eller man är torr under ögonen och så, everybody should buy this, it's really good. Sen då så pratade vi lite ju om Gua Shan innan, och så säger man säkert inte, och jag är så ledsen att jag är så pinsam och så dålig på att jag är oljig nu, eller så här flätig, att jag är så dålig på att uttala saker. Men det här är alltså, det här är liksom inte, det här är en ganska ny grej för mig. Och det här är helt enkelt en produkt som man ska massera, nu har jag smink på mig så jag ska inte göra det för mycket, men som man ska massera ansiktet med för att transportera vätska från, heter det lymfkörtlar? Nej, ja, det som liksom gör vätska i ansiktet för att massera, starta blodcirkulation, superhärligt. Och jag tycker att det här är liksom som en del av en avslappnande rutin snarare än, det är många som är bara, åh, jag vill ha en mer snatched käklinje, och jag bara, you do you, jag bryr mig faktiskt inte om min käklinje. Däremot så tycker jag att det är jättehärligt, jag älskar att lyssna på ljudböcker, jag älskar att liksom stå en stund, du vet, och verkligen massera och ha det härligt som en liten uppväckande grej på morgonen eller en så här nedkopplande på kvällen. Så jättekul, och som sagt, en sån här släpper de ju då också i kroppsvarianten. Och det är produkterna förutom krämerna. Och Dream Masken börjar jag med. Det är en mask. Jag har sedan start använt den här som en nattkräm. Man kan alltså ta ett tjockare lager, sitta på en mask och liksom torka av överflöd. Eller göra som mig, ta lika mycket som jag har tagit en dag eller nattkräm, fast då av masken. Det här är liksom, det här är the hard stuff. Om jag vill vakna återfuktad, lugnad, redo att filma, jobba, göra saker, då är det liksom The Dream Mask, en av mina absoluta go-to. Och den här har saker som niacinamid, som jobbar med att få huden elastisk och i sin bästa hudhälsa liksom. Hjälper också jättemycket till att om man har det problemet då att strama till porer och göra så att de, när huden blir mer elastisk, så görs det att porerna syns mindre, för att huden är mer smidig, och då blir det inte de här groparna i huden. Och niacinamid är liksom den största hjälten med det. Och speciellt tillsammans med en exfoliering som är som den här, alltså att den verkligen
exfolierar ut allting ur porerna och sen gör man huden elastisk med niacinamid och återfuktar givetvis. Då kommer dina porer definitivt att synas mindre om det är ett problemgrej för dig. Men jag vet bara att det är många av er som säger det. Den här är som knark för mig. Åh, den luktar så gott, jag älskar den här. Den är, jag vaknar upp återfuktad, plumpad, helt magnifik. Och sedan har ju då Mantle 2 stycken olika 24 timmars krämer. Med andra ord, det här är inte dagkrämer, ingenting sånt, utan det är 24 timmars krämer. Med andra ord, du kan använda både kväll och morgon. Men personligen då så älskar ju jag att köra Dream Mask kvällstid. Och den är, åh. De har i alla fall 2 olika saker, eller 2 olika varianter. Och vilken du kommer tycka om handlar nog jättemycket om din hudtyp. Det är i alla fall The Chill Cream. De har CBD, niacinamid, bakuchiol, som jag inte vet hur man säger då, bakuchiol, ceramider och rosemary. Och The Rich Cream är CBD, magnesium, shea butter och ceramider. Och direkt när man tar av locken på de här så tror jag att man kan se ganska tydligt vilken som är vilken bara på namnet The Rich Cream. Nu så bytte jag plats på dem. Men det här är alltså Chill Cream och det här är alltså Rich Cream. Och The Rich Cream är betydligt, betydligt fetare än The Chill Cream. Chill Cream är superlugnande, lystergivande och väldigt, väldigt mycket fukt. Medan Rich Creamen är mer rik och ger dig både fukt och fett. Som man behöver om man är torrare. Jag vet att det är väldigt, väldigt många som går från Rich Cream nu liksom till The Chill Cream. Jag har sett, du vet, nu när folk lägger upp på Instagram vad de handlar och sånt, att man liksom börjar gå över till Chill Creamen mer. Jag personligen som är väldigt torr fortsätter köra Rich Cream, men om du har inte har problem med att du är torr, speciellt som sagt nu inte då när det slutar blåsa så mycket, det regnar inte så mycket, det blir varmt och skönt, så kanske du inte är lika torr längre. Då kanske Chill Cream kommer göra att din hud känns ännu bättre än en för tung kräm. För det får man inte heller glömma bort, att okej, du kanske inte kan ge din hud för mycket nutrients, den slutar bara ta upp det till slut. Men en för rik kräm kan göra att du känner dig mer oljig och tung i huden. Kanske inte sitter lika mycket eller lika bra under smink och så. Men Chill Creamen är liksom lätt i konsistensen. Den är inte för mig, jag är helt enkelt alldeles, alldeles för torr. Men den har en konsistens som jag förstår verkligen varför folk tycker om. Jag kanske kan ha Chill Creamen när jag är som allra mest normal och då är jag ändå torr, för ni vet att jag är så torr. Alltså mitt under sommaren. Men alltså Rich Creamen är magnifik. Jag bara tar inte lika mycket på sommaren, eller kanske inte kombinera både en olja och krämen och så. Men det jag skulle säga är den stora skillnaden, och det finns såklart mycket fler skillnader som så, men det här är min åsikt, ni vet, min recension på produkterna. Och då upplever jag att The Chill Cream passar bättre för någon som har en lite mindre torrare hud, och Rich Cream för någon som har lite mer torr hud. Och många som sagt byter ju då till sommaren. Och det är faktiskt alla produkter från Mantle som jag har. De har ju haft sin parfym. Det känns som att jag missar något, men det här är de grejerna som jag har testat och som jag vill prata om. Och jag vill verkligen slå ett slag, alltså, om ni inte, för jag tänker att så många av er kanske inte har hunnit testa kroppsgrejerna än. För de är helt fantastiska. Och som sagt, jag har ett jättekul erbjudande tillsammans med Mantle. Det står här i bild, det är under i beskrivningen. Kör hårt, alltså ni kommer inte ångra er, jag älskar Mantle så mycket. Och jag vet att det var någon som frågade mig på min senaste frågestund på Instagram. Nej, det var i liven. Om vi bara får välja 1-3 produkter, vad skulle du då välja? Om jag bara får välja en enda produkt, inget annat, nada, då är mitt svar The Dream Mask. Jag tror att du får, alltså vad ska man säga, om du bara liksom vill eller har råd med en, så tycker jag att The Dream Mask är liksom den som du kommer få mest nytta av med minimal, alltså att försöka så minimalt som möjligt. Den är så himla trevlig. Men om jag får välja 3 produkter, åh, vad svårt! Jag var helt bestämd, jag hade förberett mig innan och bara, det här är vad som gäller. Då hade jag, jag tror nog, åh gud vad svårt. Jag hade nog ändå valt The Exfoliator, The X, Dream Mask, jag tycker att alla borde ha Dream Masken. Och The Glow Serum tror jag. Nej, ögonkrämen då. Kom bara, vänta, ja, ni hör ju, jag kan inte välja. Men om ni skriver här nere så lovar jag att jag ska liksom guida er lite rätt med de kunskaperna som jag har. Tack snälla Mantle för ett fantastiskt roligt samarbete. Jag hoppas att ni andra är taggade på Mantle, och jag kan säga att jag är otroligt taggad på vad Mantle kommer hitta på framöver. För att de fortsätter att chocka mig och göra mig mer imponerad för varje dag som går. Tack för det här som sagt,
Ha en jättebra dag och kom ihåg att kika i länkarna och använd erbjudandet i beskrivningen.